Vi socialdemokrater känner inte igen Sverige längre. Det går inte att smutskasta och komma undan med det. Därför är vi tvungna att börja ta ansvar. Om vi inte hittar myndighet att gömma oss bakom förstås. Vi kanske vaknade sent när det gäller gängkriminaliteten. Men när folk börjar prata om lättkränkta, lösa fraktioner utan impulskontroll så trodde vi det gäller våra ministrar på Twitter. Och angående segregationen. Hur skulle vi kunna veta att hederskultur är den vanligaste styrelseformen i många samhällen? Då måste man ju intressera sig för andra kulturer. Och ADHD-testa barn i förorten. Att man skulle få se sådana fruktansvärda förslag 2022. Vi kommer lägga det först 2023. Men vi lovar ett mer jämlikt Sverige. Med skjutningar även här på Södermalm i höst. Och kommer att vända på varje sten. Känna efter vad som gynnar makten. Och sen vända tillbaka de flesta. För med högern vid makten kommer det värsta att hända. Sossar är tvungna att söka nya jobb. Och högern sa att de aldrig skulle samarbeta med SD. Man kan inte lita på någonting så här 250 dödsskjutningar senare. Tillsammans med Miljöpartiet ska vi knäcka gängen. Landsbygden. Gängen menar du väl? Ja, de också, med kärlek. Stoppa tillväxten, diktatur för miljö. Och vi behåller reduktionsplikten för bensin och diesel. För vi måste alla göra uppoffringar för klimatet. Därför tog jag vegetariskt på flyget till Maldiverna i somras. Men viktigast av allt, vi socialdemokrater vill kunna se oss i spegeln. Att vi står upp för godheten när det behövdes som mest. För vi är de en. Han tog min plånbok. Vi har kraften att ta Sverige in i framtiden. Oj, vindstilla idag. Ingenting vi hade kunnat göra någonting åt. TV ringde och undrade om du ville debattera elen.